Tja, Ola Håkansson, jobbar som upphandlare av livsmedel i Huddinge kommun. Jag hörde att du i den grupp du var med och pratade om offentlig mat på Gastronomiskt forum så hade du ett förslag till hur man skulle jobba. Berätta för oss. Ja, det har jag. Jag har gjort ett förslag som jag har gett till regeringen om Matlandet Sverige blivit bättre fram till 2020, och det är att göra om skollunchen till lektion. Och jag ska ner nu på lördag till Malmö och sitta med Anne Lööf och Eskil Erlandsson i ett seminarium på mässa där nere och prata om det igen. Jag har varit på Rosenbad redan och lagt fram det i 3 timmar. Och det, jag vet att Eva Sundberg, Livsmedelsverket, har fått det lite i knät också nu, så det känns väldigt bra. Ta det där lite långsamt och utveckla lite. Måltiden skulle bli en lektion. Ja, just det. Skollunchen idag. När du går, då går man till lektion, alltså till matsalen. Där du får lära dig om näringslära, beteendet vid bordet, sociala beteendet. Du får lära dig om allergimat, religionsmat, varför man inte kan äta det. Du får lära dig om husmanskosten, rätta för övriga världen. Du kan göra att till exempel har vi vårt avlånga land i geografin. Det är inne i Värmland den här veckan. Då äter vi råvaror och rätter från Värmland hela veckan. Så man svävar ihop allting och man utnyttjar hemkunskapen och de duktiga skolkockarna. Samt att det kommer bli ännu sexigare att söka sig som skolkock när det här finns. Ungefär så är förslaget. Alltså det låter så där fånigt enkelt på något sätt. Och så där som man, men som man inte kan tänka. Att, ja, varför inte? Ja, men jag tror att det är så. Och, det är väl, och jag tycker vi har ju det här framför oss redan. Vi får en fantastisk skollunch varje dag. Och vi har fantastiska människor som jobbar där. Och får dem jobba ihop och utnyttja det här fantastiska fria skollunchen vi har. Jag tycker det låter som en otroligt spännande idé. Jag hoppas verkligen att det får fäste nu. Men det verkar ju som du har bra ingångar. Så lycka till nu framöver med din idé. För att, jag hoppas att jag får se den förverkligad. Det ska absolut göra. Jag vet ju att jag har gastronomiska samtal i ryggen. Tack så mycket, Ola. Vi hoppas att du får bra fortsatta samtal. Tack för det.